Hej, välkomna till det här extra TV ASK. Inför kommande söndagen, eller supersöndagen som vi kallar det i Anderstorp, med tre arrangemang, juniorer, dam och herrlag efter vartannat, så kommer vi att ha ut lite extra inslag den här veckan. Idag lördag och vårt damlag ska åka till Kävlinge på bortamatch. Vi ska hänga med i bussen och kolla lite hur det går till på bortamatchen, så häng med! Då är matchen över. Anderstorp vann nere i Skåne mot Kävlinge och med mig har jag de båda tränarna. Robin Frisk och Mattias Hallberg. Vad tycker ni om matchen så här minuterna efter? Ja, tar det först. Det blir ju seger. Det är det som räknas. Ja. Det var inget skönspel precis, men seger. Ja. Ja, som sagt, vi ledde ganska stort ett tag där efter halvtid och sen så började det knacka lite spelet där och Kävlinge kom i kapp nästan två gånger där, vi hade två upphämtningar. Vad var det som hände? De får ju de enkla målen som vi får i första halvlek som gör att vi leder med ett par bollar i halvtid. Ja. De får ju fyra kontringar men vi inte får någon. Och de går ut på två punkter, vi tar några anfall innan vi löser det, så det är ju 10 minuter det står och väger. Båda hållen, så vi kan lika gärna förlora på fem idag faktiskt. Ja. Ändå är vi starka och knyter ihop det. Och... Vad är det som avgör vår fördel till slut då? Nej, det är bra försvarsspel och vi får lite bonusräddningar i slutet av andra halvlek som vi inte hade i början av andra. Då kan vi börja kontra och då gör vi mål på alla spelare. Enkla mål. Ja, då har vi alltså klarat av den här bortamatchen och så inför den här som vi kallar det då supersöndag så har vi hemmamatch nästa söndag. Vad är tankarna inför den? Det kommer nog bli en mycket tuff match, har jag en känsla av. Samtidigt roligt. Ja. Ja, vi ser fram emot avslutningen av serien och hoppas vi kan fortsätta de fina resultaten.